Jag träffar. Shit. Axeln är inte död bara. En nere där, snyggt. En nere. Han uppe sitter bakom helikoptern. Sitter han kvar bakom helikoptern? Det finns PKM-mags inne i helikoptern, vad de nu är till för. Kan någon ge mig bloodbag? Shit, jag har ingen blood på mig. Okej. Har du bloodbag på dig själv? Han vid helikoptern är död. Inte död. Jo, han är död, En av dem är död i alla fall. Han vid helikoptern är inte jag död kanske. Jag fick en bandit kill, så en, han närmsta helikoptern är död. Okej, då är han borta död också. Han är borta också död. Nice. Fan, jag går och konfirmar. Se till att makaken överlever bara. Annars kan jag försöka krascha helikoptern in i den. Ja, se till att makaken överlever bara, så går jag fram och konfirmar på den andra. Ska jag komma med en blod? Jag tror inte jag har. Jag kan inte bloda dig. Alltså jag har den i inventoriet, men jag får inte upp. Jag kan ge dig morfin och painkillers. Är det normalt? Kan någon ge mig suppressing fire mot helikoptern? Ja, det kan jag göra. Var beredd på det. Jag säger till när. Jag kollar deras tält så länge. Jag har koll upp över berget. Okej, suppressing fire nu. Han ligger död, död. Hur nära planet är han? Jag vet fan inte. Jag tror att han är mitt på runwayen. Jag är bara kutar nu. Jag ser. Gubba buggat ur! What the fuck? Jag tog grabb med Gilly. Nice. Jag är nästan död. Jag kommer dö nu.